Vad säger du om efter 3-0 här? Nej, men det är blandade känslor. Besvikelse såklart att förlora. Samtidigt så känner man en viss stolthet över hur vi genomför det här dubbelmötet. Och, efter utvisningen idag så rann det iväg lite och det är klart att det känns tråkigt, men det är så det. Ja, hur mycket svider det att det straffar sig så snabbt när de utnyttjar lägen som ni släpper? Nej, men det är klart att det är jäkligt jobbigt att få en man utvisad där och dessutom sätta han frisparken direkt också. Så den var tung och det är ju inte jätteroligt att se 3-0 på en resultattavla, men samtidigt så tycker jag att vi ska liksom, vi har mycket att ta med oss, att vi ändå lyckas skaka dem bitvis i de här dubbelmötena. Vad är det ni saknar för att nå upp hela vägen? Jag tror att en avgörande faktor i det här dubbelmötet blir att vi lyckas inte, när vi har de bra perioderna när vi pressar dem hårt och det verkligen biter, så lyckas vi inte få utdelning. Liksom. Vi gör inga mål, vilket innebär att de äter sig in i matchen såklart. Vi orkar inte pressa i 90 minuter och sen så straffar de oss. De har ju extrem hög individuell skicklighet och det går fort när de ställer om och det straffar de oss. Hur är det att spela sådana här matcher? Du har inte haft särskilt många målchanser över de här två matcherna. Nej, det är många. Alltså, det är väldigt mycket springa och täcka ut och så vidare. Men samtidigt så är det många sådana här nästanläger man känner. Och det är väl tajmingen där som man känner att det sista passningen kanske inte alltid, alltså överlag alla spelare känner liksom, man får inte dit den sista passningen som ska sätta oss i bra lägen och så vidare. Så det är ju speciellt att spela så här, men det utvecklande. Öster på måndag, nya tag. Jajamän, absolut. Stort tack. Tack så mycket.